Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om de sämsta filmerna jag såg under 2019. Detta är del 2 av listan jag inledde i förra videon. Och här kommer plats 10 till 1. Nummer 10, Pootie Tang. En väldigt misslyckad film med manus och regi av Louis C.K. Det finns roliga scener, men som helhet håller det inte för en hel film. Sista halvan är nästintill en plåga. When Pootie was only 6, his mother died, leaving him and his father alone. Pootie was very sad. I know, son. But his father was a comfort to him. Don't slurp your soup in here, boy. 2 weeks later, another terrible tragedy. His father was fatally injured at the steel mill. It was incredible. Only the third time a man had been mauled by a gorilla at that steel mill. Nummer 9, Never Too Young to Die. Commando units, move in! Attack! Attack! Why do they come with me? Fånig B-action från 80-talet som såklart är så där härligt överdriven som bara 80-tals action kan vara. Tyvärr är det här alldeles för platt för att hamna i kategorin så dåligt att det blir bra. Utan snarare är det bara oändligt tråkigt. Gene Simmons spelar över och inte ens det blir särskilt kul. I'm not that bad, really. I don't know why I do the things I do. I guess it's because I love it! Dock lite småroligt med George Lazenby och Robert Englund i små roller. Trigger the Diablo valves. The contamination is still go. Nummer 8, Scenes from a Mall. Det är en rätt kul idé med Woody Allen och Bette Midler som gift par vars äktenskap faller ihop under ett besök i en galleria. Det visar sig att båda varit otrogna och erkänner sina övertramp för varandra. Det börjar faktiskt ganska sympatiskt men faller snart ner i en grop som filmen inte kan ta sig ur. Det är aldrig roligt utan snarare mest irriterande att höra dessa båda gnabba om allt. What a lost boy you are. I'll bet you feel better now, huh? I do. I'll tell you, I feel 100% better. Because I didn't know how to broach this. I've been trying to bring this up for weeks. But you couldn't until yesterday at Right. 4:30. Exactly. 4:30, I was able to bring it up. Who knew how you would react? I think a lot of wives would not understand this. They would make a big thing out of it. But the thought of remarrying is such a sophisticated concept. I love you. I really, really honey. love you. You are the most callous, selfish, short-sighted son of a bitch who has ever lived. I hope you fry in hell, shithead! Give me the car keys. I said, give me the car keys. Where you going? First, I'm gonna call everyone and let them know the party's off. Then, I'm gonna find myself a lawyer. I'm a lawyer. Nummer 7, The Villain. En sorts live-action-version av Gråben och Julben fast utan tajmingen. Problemet med de tecknade filmerna är att skämten blir gamla rätt snabbt och här är det utdraget till 85 minuter. Kirk Douglas försöker så gott han kan men det är aldrig roligt. Bara fånigt, tråkigt och framförallt förutsägbart. Nummer 6, Deadly Prey. Road to hit Maine, make a left. You should have fourth in about. En Vietnamveteran blir kidnappad av ett gäng korkade personer som tränar till att bli elitsoldater. De släpper lös honom i skogen och börjar jaga honom, men snart är det de som blir jagade. Filmen har fått kultstatus på senare tid och den är precis så dålig som det låter. Tyvärr tar filmen sig på alldeles för stort allvar. Första halvan är lite småkul, men det blir sämre och sämre och tråkigare och tråkigare.
Kultskådisen Cameron Mitchell har en liten roll som dragplåster. The van. What kind of van? What color? Nummer 5. Vittra. Klichéfylld men framförallt korkad svensk skräckfilm som trots en del snygga effekter mest är tung på allt utom blod. Tyvärr är allting alldeles för seriöst och filmen faller pladask. Johannes Brost har en liten biroll. Skjut henne! Du stannar där! Är det okej? Vad hände? Var det Tove? Det är ett jävla tokig flög på mig. Stack ut genom fönstret. Nummer 4. Leprechaun Origins. En reboot av serien. De tidigare filmerna är verkligen inte bra de heller. Men de hade i alla fall en charm. Ett försök till humor och Warwick Davis i huvudrollen. Här har de istället för Warwicks Leprechaun ett konventionellt monster som ska käka upp folk. Monstret själv ser dåligt ut. Eller åtminstone det lilla man ser av honom ser dåligt ut. Men mestadels så är det suddiga bilder, snabba klipp och skakig kamera. Detta är faktiskt klart sämre än det sämsta i originalserien. Nummer 3. Ljuset från Lund. Nils Poppe spelar Sten Stensson Sten i den 3:e av 4 filmer om honom. Han är i den här filmen oerhört jobbig, arrogant och tråkig och man blir mest arg på honom. Han blir rektor på en skola med en massa jobbiga ungar samtidigt som han skriver en bok om uppfostran och springer runt och predikar för föräldrar varför de har fel. Och naturligtvis måste det även finnas en massa slapstick som gör att tonen på filmen hamnar helt fel. Nummer 2. Six Underground. Säg vad man vill om Michael Bay, men hans filmer brukar vara välgjorda. I en teknisk mening åtminstone. Att han sen är värdelös på karaktärsutveckling är en annan sak. Hans senaste film är dock även uselt gjord. Illa filmad, illa klippt och dåligt utförda stunts leder till en film som bara gör en förbannad. Den har kostat $150 miljoner. Och det är uselt, till och med för att vara Michael Bay. Only some of us, we've lost our ability to pretend. We've been looking for a special operator like you for a while. Who are you? We do the dirty work, others can't. Here's the fun part. From now on, you're dead. It's all erased. No more criminal records, no more getting arrested just for being naked or just usual stuff, you know, being naked, getting drunk, casual stuff. So we're all gonna die. Nummer 1. Megapython vs. Gatoroid. Tiffany och Debbie Gibson var visst 2 rivaliserande popstjärnor på 80-talet och denna filmens skämt är att de här spelar mot varandra. In your Everglades. You treat this as if it were your own private little domain, like you own it or something. But it's not really your property now, is it? Oh, it absolutely is. And to prove it to you, I'm gonna have you thrown out by my deputy. Det är rörigt, dåligt klippt och uselt regisserat. Vilket är synd att säga eftersom regissören är en kvinna. Filmen hoppar framåt i tiden från scen till scen utan att man fattar det. Den här filmen är gjord av The Asylum, ett företag som specialiserat sig på den här typen av filmer. Det gör även filmer med titlar som påminner om större och mer kända filmer med förhoppningen att publiken inte ska fatta skillnaden förrän det är för sent. Till skillnad från övriga Asylum-filmer så försöker de sig här på lite humor, men tajmingen är helt fel och skämten faller platt. Detta var alltså min lista över de 20 sämsta filmerna jag sett under 2019. Kommentera gärna och glöm inte att gilla och prenumerera. Om ni tyckte om videon så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om du inte tyckte om den så kan du lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra 2 videos ni inte tycker om?